Jag är så hungrig! Nej fy, vilket tråkigt bröd. Jag drar ut istället. Där i låg den vackraste skatten av dem alla. Nya spicy pepper mjukost. Supergod på mackan, men även till andra rätter. Lyckan var gjord. Wow, det är supergott! Sedan den dagen åt David bara mackor med fjällbrinsprodukter och somnade lyckligt varje kväll med sin första tub spicy pepper mjukost.